Tjena, här är jag. Timmy Karl Bertilsson, 1995. Just precis, gör min egen YouTube-vlogg-kanal 2024. Just det, nu ska jag köra musiklåt idag, just det. Låten heter Amanda, just det. Med artisten heter Jimmy Jansson, idolartist jag, just det. Det ska jag sjunga idag, just det. Men det betyder att nu ska jag, nu är jag gamla del 27, just det. Sista låten ska jag sista låten jag nu kommer jag hem jag då. Det är bra. Det är bra. Ja, just det. Jo, det är precis att jag nu ska jag fortsätta Spotify spellistor. Det är Timmys egen bästa lista. Det ska jag fortsätta om det. Och ett till YouTube spellistor också. Ska fortsätta också. Det är bra. Jo, bara så. Ja, bara så. Nu kan ni göra det. Prenumerera på min kanal. Just det. Lacka. Skicka alla länkar till mig. Så snäll. Och länkar. Jag skickar alla länkar i studio till på GT Studio appen. Skriv in, kommentera om därifrån i GT Studio appen också. Just det. Och ett till, skriva, kommentera allt om här är mina musikvideo. Alla mina gamla musikvideolåtarna och ett till nya musikvideolåtar också. Ni kan skriva om det, om kommentera då, just det. Och ett till kärlek och ett par också, ni kan skriva om, just det. Och livet också, ja. Sök på mig Timmys videokanal 2024. Just det. Sök på det om min nya namn jag. Just det. Det här är på mig om kvällscafé idag. Just det. Ja, det är bra. Jag älskar mitt rum. Det gör jag det favoritrum här nu. Ja, därför att jag missar lite då. Kommer sen. I senare. Jag kommer jag hem då. Ja. Nu kör vi om det här låten. Nu har jag lovat med tjej. Flickvän, Karin, hon ville ringdagen med mig hela tiden. Och ikväll, grupp 1 också. Grupp 1, det har vi pratat om idag. Om det är lite stund, hur var det? Sen kommer vi ska fortsätta också sen på under helgen då. Det är bra, jättebra för det. Ja.
Ikväll, då ska jag göra gillade låtar, kommer sen. Ja. Nu kör vi. Nu är micken. Nu kör vi här nu. I love you.